Superlastbilen! Titta! Harry Potter och en ninja umgås i Bilköping. Jag undrar vad som pågår. Ursäkta mig, är du Harry Potter? Är det du, lilla Jeremy? Och lilla Pickel? Varför är ni klädda som Harry Potter och en ninja? Leker ni bus eller godis? Jag glömde att det är Halloween. Vem sus är det? Det är Tyler. Ska du ge dem lite godis, Tyler? Varför inte? Är deras förklädnader inte tillräckligt läskiga? Det var väldigt elakt sagt, Tyler. Vad för slags saker tycker du är läskigt? Så du vill inte berätta? Hej på er! Vi kan väl spela trumpna gamla Tyler ett spratt? Han kanske ger er lite godis om ni kan skrämma honom. Och vi kan få superlastbilen att hjälpa till. Hej Carl! Lilla Pickel och lilla Jeremy behöver din hjälp med bus eller godis. Tyler ger dem inget godis. Han säger att de inte är tillräckligt läskiga. Tror du att du kan göra något? Vad ska du förvandla dig till, Carl? Något läskigare än Tyler? Wow, du ser superläskig ut nu, Carl. Vilken tur att det är Halloween. Du, vad är det där på sidan? En projektor. Kan den skapa en bild av vad du än vill? Det verkar inte så läskigt. Okej. Jag väntar och ser. Hej på er! Någon är här för att hjälpa er. Oroa er inte, det är superlastbilen. Han ska hjälpa er att få godis. Ni ska få se. Är du rädd nu, Tyler? Så du kommer inte att ge dem något godis?
Har du ett sista trick för att skrämma Tyler? Du gjorde det, superlastbilen! Är Tyler rädd för duvor? Så fånigt! Tack för hjälpen, superlastbilen! Vi ses senare, hörni! Hej då allihopa! Wow! Titta hur Penny flyger upp i luften. God morgon, Penny! Vad händer idag? Du ska leverera varor till Carl. Och du har en annan leverans att flyga ut efter denna. Åh nej, Penny! Ta det försiktigt med... Nej! Penny slog i marken så hårt att ett av hennes hjul gick av. Åh, stackars dig, Penny. Titta, där är Amber och Carl. Penny har dina varor, Carl. Men hon kommer inte att kunna leverera dina, Amber. Hon skadade sig. Vad ska vi göra? Jättebra idé, Penny. Carl ska ropa på superlastbilen så att han kan hjälpa till. Vad ska du ta vägen, Carl? Wow, en hemlig gång. Och den leder till din hemliga grotta. Nu sätter vi fart! Eftersom vi inte är i närheten av flygplatsen så måste du använda vägen som startbana. Det finns inga hus eller bilar här, så det blir perfekt. Förbered för att lyfta! Du flyger, superlastbilen! Där är Frank! Åh, titta! Där är Matt! Han har precis stoppat en fortkörare! Nu får du åka och hämta varorna! Nu är vi framme, superlastbilen. Du behöver ta med dig de här lådorna till Amber.
Härligt! Nu flyger vi tillbaka till flygplatsen. Titta, Carl! Här är flygplatsen. Amber och Penny väntar på dig. Penny, Amber, vi borde se superlastbilen när som helst nu. Han har varit borta ett tag. Kanonbra landning, superlastbilen. Nu lastar vi av de här grejerna. Titta, Penny. Här är medicinerna som Amber behöver för att läka dig. Så där, Penny. Känns det bättre nu? Hej då, Penny! Jättebra jobbat, superlastbilen. Tack för att du räddade dagen. Och tacka Carl från oss när du träffar honom. Vi ses nästa gång. Superlastbilen! Hej, Charlotte! Hej, Harry! Idag är det dags för årets största lopp. Är ni laddade? Du kommer att ha roligt i loppet, Jerry. Men Charlotte, du verkar lite oroad. Kära någon, måste du ta med dig alla de här bilarna till racerbanan? Loppet startar 5. Hur ska du klara av det? Kanonbra idé, Jerry. Vi kallar på superlastbilen. Någon i Bilköping behöver din hjälp, superlastbilen. Wow, du är i din grotta, redo att förvandla dig. Vad ska du förvandla dig till, Carl? Förvandla dig! Fantastiskt! Vi skyndar oss att hjälpa Charlotte. Superlastbilen är här för att hjälpa till, Charlotte. Det verkar som att det här gänget är glada att se dig, superlastbilen. Men hur ska du få bilarna till loppet i tid? Bra idé, superlastbilen. Om du tar hälften av bilarna och Charlotte hälften så får alla plats. Det där är bra lagarbete. Nu åker vi till loppet.
Vi är framme! Charlotte uppskattar verkligen att du hjälpte alla till loppet i tid, superlastbilen. När alla arbetar tillsammans för att få jobbet gjort får man mer tid över till att leka. Tack för att du räddade dagen. Vi ses nästa gång. Hej Charlotte, är du bara ute och kör lite? Åh, jag förstår. Du åkte till din favoritrestaurang för att äta en spagettimiddag. Det låter smaskigt. Vad hände här, Matt? Har du råkat ut för en olycka, Gary? Kära någon, så du skulle plocka upp sopor och råkade backa på gatlyktan? Hoppas att du inte skadade dig. Det verkar som att du har några små skador. Tom, kan du ta med dig Gary till verkstaden? Kanon! Men vad ska vi göra åt gatlyktan? Charlie, du kan ju lyfta upp gatlyktan. Men cementblandaren Kristoffer är på semester och vi behöver verkligen nyblandad cement. Det finns bara en person som kan hjälpa oss när Kristoffer är iväg. Och det är superlastbilen. Wow! Du är i din grotta och är redo att förvandla dig. Vet du vilken sorts fordon du ska förvandla dig till idag? Åh, en cementblandare! Bra idé! Dags att förvandla Carl! Wow! Titta på dig, superlastbilen! Nu åker vi tillbaka till de andra. Superlastbilen är här för att rädda dagen allihopa. Backa lite allihopa.
Vi vill inte att lampan ska slå in något fordon när Charlie lyfter upp den. Precis så, Charlie. Om du kan hålla den där remmen så kan vi få den att stå upp igen. Så där, Charlie. Det verkar som att din trumma håller på att blanda cement nu, superlastbilen. Nu ska cementen rinna ur röret och ner till foten av lampan, eller hur? Håll den stilla där, Charlie. Superlastbilen siktar med röret dit han vill att cementen ska vara. Titta så tjock den är. Den kommer verkligen hålla gatlyktan på plats när den har torkat. Så där ja. Nu måste vi bara ge den tid att torka. Kanon, bra jobbat superlastbilen. Du räddade dagen. Hej då allihopa. Vi ses nästa gång.